Då lämnar jag ordet till dig, Magnus. Tack så mycket. Välkomna till en kväll med målvakten i centrum, så att säga. Vi ska prata om, eller jag tänkte prata lite grann om hur vi kan få integrera målvakten mer i helheten i vår träning. Och inte bara för målvaktens skull, utan faktiskt för oss som tränare. Om du är huvudtränare, assisterande tränare eller målvaktstränare, vad ni kallar honom, så får en bättre helhet i hela. Så egentligen är det en målvakten, en del i laget. Så det är väl egentligen dit vi ska komma, förhoppningsvis, under kvällen. Och så kommer jag ha en liten resa dit. Och gärna era idéer och era tankar och så här. Det finns inget facit på det här egentligen, men det finns rätt mycket som det finns lite forskning kring och lite statistik tagna och sånt. Så där har jag varit och hämtat lite grann, och jag har hållit på ett antal år med det här. Jag har varit i över 10 år i IFK Värnamo i elitfotbollen där, både på som målvaktstränare på dam och här. Och varit med och sett när målvakter har blivit elitmålvakter, när de har tagit sig fram. Idag har jag ett par stycken som spelar både i Allsvenskan och Superettan, unga målvakter och som har varit där jag har fått vara med och hjälpa dem på deras väg. Även i Växjö FF, och jag har även varit huvudtränare, så jag vet hur viktig målvakten är och hur jag vill ha in den. Så det är väl lite grann det att prata om. Eller lite grann om mig. Jag tänker, Magnus, vi kan väl säga det hur vi kom på idén med det här webbinariet. Det var ju att du och jag pratades vid egentligen kring andra webbinarier. Och sen så frågade jag dig lite för min egen skull. Men också att jag tror att det här är någonting som väldigt många behöver hjälp med. Och det är ju just att man är tränare för ett lag, och sen så har man sina målvakter som man känner att man, ja, de får stå åt sidan lite grann för lagträningen, och så har man inte riktigt idéerna för att hjälpa dem på bästa sätt. Nej, eller våga kanske inte göra det, för man tror att det finns något fel. Precis. Och det är egentligen från helhetstanke, precis som du sa. Vi har pratat om det ett antal gånger, och du och har verkligen ställt tuffa frågor där vi har tankar kring det, och hur vi skulle kunna göra bättre och hjälpa alla de här tränarna ute i att få in, att få oss till att vara mer behjälpliga med målvakten och så här. Och det är väl där vi hamnade, och sen blev jag väldigt inspirerad det du sa. Sen tog det inte så jättelång tid och fastna för det, så satt man uppe någon natt och sen så var man igång, och sen har vi haft, ja, så har vi sparkat det på det här hållet, så idag försöker vi. Precis. Och få ut så mycket som möjligt med hur vi kan. Så kom med fråga allt i resans gång, så kör vi igång, tycker jag, så får vi se vad det bär oss. Jajamän. Jag säger välkomna också till de som har kommit in lite senare här. Jag säger samma sak till er som jag sa till dem i början. Att stäng jättegärna av kamera och mikrofon. Och så får ni räcka upp handen eller skriva i chatten om ni har några frågor. Så tar vi det efterhand. Och webbinariet spelas också in, så ni vet om det. Bra, då kör vi igång, Magnus. Absolut. Då börjar vi med första bilden. Jajamän. Målvaktens roll i laget. Ja, målvakten är ju en lagmedlem precis som alla andra, men också spelar med specifika krav och specifikt kunnande. Vi kan ta nästa bild där direkt. Ja. Yep. För det är den enda spelaren som får ta bollen med händerna. Det är den enda som får göra det, och det gör du till en speciell spelare i det här, men ändå det rätt mycket, och det är ändå den som är med i spelet. Specialiteterna infattar då att den
infatta ingripa med händer som blir inläggsskott eller djupledspassning. Han kan gå ut och plocka den här, fånga den här bollen. Men det innebär också att den får kasta den och även skjuta den utifrån händerna med volley alltså. Så det är ju både försvarsmässigt och anfallsmässigt. Den får använda händerna. Så det är väl det som skiljer den mest ifrån. Vanliga spelande och vanliga utespelande är mycket mer. Och att det är inom för ett begränsat område. Straffområdet då den får göra detta. Så det är där innanför har den sitt. Där den får vara speciell. Utanför straffområdet så är den som vilken spelare som helst. Alltså där får man inte använda fötterna längre. Och det är ju de vanliga teknikerna för vilken spelare som helst behöver målvakt. Men om vi tar nästa igen, trean, slide 3. Så finns det ett antal då försvarstekniker som vi pratar om som målvakten använder sig av. Greppteknik är en av dem, och det är ju fånga bollen egentligen då med händerna. Den tydlighet då, och där finns det ju massa såna här tekniska saker som man då kan gå in på, precis som med vilken spelare som helst. Man börjar prata om hur man ska utföra en boll. Men oftast pratar man om mycket händer på boll. Alltså en stor hand, tummarna bakåt och fånga bollen i ett säkert grepp och hålla den. Sen har vi ju även då ju palming som är den nya då, som har kommit de senaste åren. Och det är det där du stöter botten med handflatorna på bollen. Alltså du agerar utifrån samma utgångsställning som du ska fånga bollen, fast du stöter botten med handflatan. Sen har vi då boxteknikerna som också är en som inte vi i Sverige använder oss speciellt mycket av. Som är ett bra försvarsmedel vid fasta situationer bland annat. Där du också kan styra, om du lär dig då rätt, så kan du också styra tid och tempo då. Om du boxar dem högt upp och iväg så hinner ju oftast försvarande lag som man är tillhör oftast då etablera sig där bollen får ner. Man kan flytta spelets centrum då ifrån målvakten ut till ett annat ställe. Som är väldigt bra, men som jag tycker vi praktiserar alldeles lite på träning. Och sen är det då sidledsförflyttningen, där vi förflyttar oss från ett ställe till ett annat för att kunna göra en räddning eller fånga bollen. Och sen är det fallteknik, hur du kastar dig, och upphoppstekniken då, för att kunna hoppa upp och fånga. Det är de teknikerna vi pratar om i försvarsarbete. Det är inte många tekniker som behövs igen, eller som vi använder av oss av. Och de är mest i försvar. Och det är ju egentligen vår huvudsakliga uppgift utifrån att vi är där egentligen för att rädda mål. Men ändå är det vi gör nästan minst. Så det är en liten... Ja, det är rätt häftigt att på huvuduppgift är det nästan vi gör minst. Och det anfallsspelet är kanske det vi gör mest då, på våra matcher. Vi tar 4. Vi byter slider. Och sen då är det våra anfallstekniker som vi använder då. Och de många av dem är ju precis som vilka spelare som helst. Mottagning utav bollen när vi får bakåtpass, där vi är spelvändare eller vad vi nu är, understödsspelare. Typ. Och sen är det då passningen, igångsättningarna vi har. Är ju kast. Där vi kastar med handen under hans kast, alltså längs mark eller i luft över huvudkast iväg. Och sen är det då passning där vi har inspark och vanlig passning då i bakåtspel. Och sen har vi då vår volley då där vi från händerna släpper och skjuter iväg. Och de här mottagningen och passning borde inte ställa till stora problem någon tränare, för det är ju precis likadant som vi tränar på för vår utespelare. Och egentligen tillstånd på en liggande boll, det kan väl också de flesta tränarna egentligen. Så insparkar borde också vara lika lätt att lära ut, så att säga. De andra kanske kan vara lite svårare. Och kanske lite grann de här med teknikerna med utkast. Och volley då, framförallt idag då när vi kanske kör den här sidvolleyn där vi
där vi viker över kroppen och försöker träffa bollen för att den ska gå iväg så högt, utan mer flackare och längre iväg. Men den är inte så svår den heller, när man väl provar. Det ser svårare ut än vad det är. Men ofta så är det rätt enkla i sin utförande egentligen, rätt logiska när man tänker efter. Om man tittar på det precis som ett spelmoment, om man tittar på den tekniska, så ser man hur du kan justera de olika saker med. Om vi tar volleyn då, sidvolleyn, justerar du träffen på bollen, gör du bland annat med hur högt du håller handen innan du släpper ner den, och var du vill ha träffen från sidan justerar du med hur du håller handen framför dig och vilket håll du släpper den ifrån. Så oftast märker de själva där bollen rullar som minst i luften, så där har du bästa träffen. Sen är det bara ett antal upprepningar innan vi är där. Vi kan byta slide där. Än så länge är det inga frågor, va? Nej. Sen så ser jag att jag inte riktigt får upp chatten här i fullskärmsläge. Men ni får jättegärna räcka upp handen istället om det är så. Så tittar vi på det. Härligt. Ja, fotboll är uppskrivs idrott där miljön ändras hela tiden under matcherna. Och nya situationer uppstår hela tiden. Och teorier om vilket det bästa sättet att träna på, lika många som det finns tränare i hela världen. Så där finns det alltid. Och sätt att spela fotboll på också väldigt olikt beroende på var i världen vi är någonstans. Om vi tittar på målvakten, så är det rätt intressant. Om vi ser här uppe i norra Europa, så har vi oftast rätt långa, fysiskt stora målvakter i våra elitföreningar. Och tittar vi ner i Sydeuropa, framförallt Spanien på det hållet, Portugal, där vi så skiljer det rätt mycket. Där kan du vara mycket kortare. Och det beror ju på hur olika det fotbollen ser ut i de olika delarna. Och tittar vi här i norra Europa, så har vi mycket inläggsfotboll där det gäller att fånga bollen i luften. Som är väldigt viktigt. Och tittar vi då neråt i Sydeuropa, så är det oftast de här insticksbollarna, snabba målvakter som ska ut och plocka lite grann. Och det är konstigt att jag säger det, när målet som blev till igår på Champions League-finalen var just den här bollen rakt framifrån. Men det är ändå målvakter rätt bra med. Och det börjar väl kanske ändra sig lite grann. Vi ser väl rätt mycket sydeuropeiska målvakter i England nu med. Och även tyska målvakter rätt mycket i Spanien. Så det börjar väl kanske att jämna ut sig. Kanske inte lika tydligt nu längre. När vi har tränare överallt från hela världen som tränar i olika länder. Och därför blir ju också då de här. Det var mycket lättare för 15 år sedan, säger jag, fotbollen såg ut än vad det gör idag. Och det har skett så otroligt mycket med fotbollen de senaste 20 åren. Att om vi bara tittar på längden på ett lag som var 40 meter kanske då för 20 år sedan i början på 2000-talet. Till idag var ni nere på 23-25 meter längd. Där det betyder att du har mycket högre beslutstagande. Mycket snabbare beslutstagande. Det räcker inte att göra ett antal tusen fler beslut. Det gäller att vi gör dem mycket snabbare. Där vi fortfarande har lika långa löpningar. Men vi har fler korta sprints än vad vi hade för 20 år sedan. Vi har samma längd, fast vi har mycket, mycket mer offensiva, defensiva löpningar. Korta löpningar. Och det betyder också, om vi tittar. Vi har mycket spelare nära oss. Många gånger inne i vårt målområde som målvaktar. Så det är många spelare runt omkring straffområdet. Vi ser trebackslinje, så blir fembackslinje. Där vi sjunker ner med nästan 18 spelare runt omkring 16-20 meter. Och ut på en 55 meters bredd. Så fotbollen har ju absolut förändrats jättemycket. Och situationerna som uppstår blir många, många fler. Olika hela tiden. Magnus, jag har en liten
fråga eller en fundering till dig där. Du sa ju det att i Europa och norra Europa så var målvakterna lite längre oftast och lite mer kraftfulla och lite mer mindre och explosiva i Sydeuropa och Sydamerika, stämmer det? Mm. Jag tänker så här, för det sitter kanske tränare där ute eller som lyssnar på detta som har en lite mindre målvakt och en storvuxen målvakt. Hur ska man träna de olika? Ska man träna dem likadant eller ska man, hur tänker du där? Jag tycker aldrig man ska träna någon likadant för alla är ju olika. Så det är det ju, och beroende då framförallt, vi pratar om barn och ungdomar, vad är de någonstans i sin utveckling? Sen kan vi träna på samma saker ungefär, men vi har ju olika förutsättningar för att utföra dem, och då måste vi hitta den nivån. Framförallt, det är lätt att glömma bort, jag växte själv rätt tidigt iväg i längden, och jag behövde inte hoppa så mycket i matchsituationen eller på träning för att fånga bollen. Medan någon som är mindre behöver hoppa mer. Och det är också lätt att glömma bort att jag behöver den hoppträningen. För jag kommer inte vara lika stor i målet när vi byter mål. Så att man inte glömmer bort om att det är fortfarande en utbildning. Att målvakten är på väg någonstans. Att det är mot var den ska någonstans som är viktigt. Inte kanske var den är någonstans idag. Och då att vi ser utbildningen som så mycket viktigare än vinna matchen på lördag. För det är ju någonstans, vad ska du göra med dina 3 poäng du vann i P13 eller F14? Vad har du för nytta av dem om du inte har en utveckling på spelarna? Att vinna matchen får inte bli på bekostnad av där du kanske inte vågar låta den lilla målvakten komma ut i positionsspelet när bollen i anfallsspel, att den följer med upp i anfall, för det är ifall motståndaren vinner och kan lobba över. Då drar man ibland bak målvakten och låter den ligga kvar, för vi ska inte släppa in några mål, för det är det viktigaste. Och då glömmer vi ju bort vad det egentligen är som är viktigast. Och det är egentligen utbildningen på alla de vi har ansvar för. Och det är ju en av idéerna med just att vi måste att få in målvakten precis som allt annat i spelet. Att den är en del i laget, att den är med i träningen, så alla förstår. För jag har haft många huvudtränare, framförallt utanför eliten, när jag har varit i division 2 och sånt här. Där tränare har sagt att jag kan ingenting om målvakter, det sköter du. Du är huvudtränare, du har ett huvudansvar, du måste ju veta vad du vill med den och hur den ska vara. Och det tycker jag det är samma sak i ungdom. Jag måste också veta, om jag är huvudansvarig så är det ju precis vad det heter. Jag är ansvarig för utvecklingen för det här laget. Och kanske inte så mycket att vi ska vinna matcher på söndag. Och det är ju någonstans där det måste få. Och jag vet att det är jättesvårt. Men att lärande måste bli det huvudsakliga. För annars kommer den här målvakten sluta troligtvis. Har inga frågor på det heller? Alla håller med att matchen inte är så viktig då. Ramon räcker upp handen. Ja. Ja. Hej. Hej. Är det Ramon? Jajamän. Det är rätt. Ja. Tränare för NGSB 11. Och, ja. Tänker lite på hur man motiverar målvakter. Vi har just lite så som du säger att de är alltid inblandade i våra träningar. De gör samma saker som våra andra grabbar gör. Och vi har tränat mycket för utespelet, passpelet, och vi ska spela i lag och det här. Och som sagt, man glömmer målvakterna. Vi började med lite matcher och nu och så kände vi att ingen kände sig så där säker. Förstå. Vi har väl ett par sticken som gillar det och är verkligen explosiva och har det som krävs, men de vill inte alltid stå. Så jag pratade med mina kollegor och vi försöker att kanske köra lite målvaktsträning vid sidan om. Är det något som kanske kan göra att de blir motiverade eller kan vara dåligt nu när vi pratar
lägga in dem i träningen, i den vanliga träningen. Jag tycker ju någonstans att upp till 11, 12, i alla fall 12 år tycker jag att så många som möjligt ska testa att spela målvakt. Jag tycker inte man tar ut några målvakter. Om det inte är någon som absolut gärna vill stå i mål, så tycker jag att alla som vill ska testa. De flesta som har blivit riktigt bra bestämmer sig rätt sent. Att man får testa på många olika positioner. Att spela ute är jätteviktigt att få göra. För min del var det jätteviktigt själv att få spela. Att jag spelade ute hela min ungdomstid där vi var flera målvakter. Där jag inte fick kanske med de andra var tredje match stå i mål. Det gjorde att när jag krossade min handled att jag kunde fortsätta med fotbollsspelaren och inte kunde stå i mål längre. Så egentligen... Absolut, jag tycker ta alla som är intresserade av att stå i mål. Ta, ge dem en teknikövning sidan om. Gör det, men låt alla som vill stå i mål. Och sen att göra det så roligt som möjligt för dem att förstå hur roligt det kan vara. Men också veta det att det är otroligt tuff position att spela på. För varenda misstag du gör syns och det är sällan man blir omhändertagen när man släpper in ett mål. Det är ingen som klappar en på axlarna och man ser hur tränare vänder ryggen till. Och då, alltså det är så mycket som man upplever som målvakt som kan vara tufft att ta med sig och för att vilja stå där hela tiden. Det är väldigt mycket mod i en målvakt som vill. Jag vet inte om det var svar, Amon. Ja, det låter bra. Det är lite vi försöker att få in dem och se vilka som gillar det, vilka som inte. Just nu är det lite osäker. Men ändå de, vi har på sticker som vill och vi har en match och de kör det gärna idag. Det är bara att komma och fråga, det vet du. Ja, precis. Ja, ska vi ordna det? Här kommer lite fler om såna här saker med. Så du bara lyssna på oss, det är fler frågor. Jättebra, Ramon. Kanon, tack. Ska vi... Inga fler där nu då? Det var jättebra. När och hur ska vi börja och hur ska vi få dit dem? Ja, det är ju en jätteviktig fråga det med. Och det är ju igen att försöka göra det så skoj som möjligt. Och skoj som möjligt. Isolerad teknikträning kan inte alltid roliga som finns. Och vara med i gruppen kan också vara det som är roliga, men lägga in målvakten i de här, att den får spela målvakt i, vi kommer se till filmsnuttar sen slutet som är gjorda på vissa av de målvakten jag har nu som inte heller varit vana vid det här, som haft isolerad teknikträning sidan om innan, och de blev rätt begeistrade själva, de här unga målvakten kan vi säga. Om vi inte har några fler frågor där att så tycker jag då går vi vidare. Ja. Precis. Det här är ju vad som händer i en match. Det är precis samma sak som händer i målvaktens match. Det är ju ingen skillnad. Alltså det är samma skeende som sker. Sen är målvakten inte med i alla skeden lika mycket delaktig. Vissa är mer delaktiga än andra. Och den är kanske mest med och det förhindrar ett avslut. Det förstår väl alla. Kan vara också återövning boll lite grann där man kan styra lite grann. Här. Anfallsspel, absolut. Kontringen, starta en speluppbyggnad. Komma till avslut och göra mål, inte så ofta. Däremot så har jag ju haft en målvakt som faktiskt har gjort ett par mål. Björn Åkesson. IFK Värnamo. Kan du leta upp den? Jajamän, jag har den redo. Vill att jag spelar den? Vi tar den en gång så ska vi se på hur Björn Åkesson gör sitt andra mål i karriären som målvakt. Nej, det var fel. Det är ett väldigt läge nu.
Och där är även målvakt Sadé uppe i straffområdet. Förlåt, Björn Åkesson givetvis. Och Björn Åkesson! Björn Åkesson! Det är ju helt otroligt! Det är ju helt otroligt! Målvakten Björn Åkesson! 35-åringen, den rutinerade målvakten som har gjort en så fin säsong mellan stolparna, får också göra mål och till slut blir en spelare som kanske grejar en poäng åt hemmalaget här. Ja, det hade man knappast kunnat ana. Vilken match vi har här på Finnvedsvallen. Den har allt, den har röda kort, den har målvakter som gör mål. Ja, så här gick det till. Det är ju faktiskt ett volleyskott av Björn Åkesson. Det är underbart. Fortfarande gåshud när jag ser det. Det roliga med det här är att Björn Åkesson är småländsk fotbollsspelare som egentligen var forward från början i Elmhults IF. Men när han var 17 så blev han målvakt istället. Och han och Fimpen är väl Sveriges kortaste målvakt i elitfotbollen. Bägge ljög väl att de sa att han var över 1,80. Men jag tror att Böna var 1,79,5 eller något sånt där vi mätte han. Men han sa att det var något fel på mätningen. Böna har gjort 2 mål på samma målvakt. Och det är ju också rätt roligt. Och det här räddade oss så att vi fick kvala oss kvar 2013. Men också målvakt som har, vi ser har användning för varit utespelare. Och det roliga är det här, det är bland annat Khalili med att spela det här laget som idag blev cupmästare med Hammarby. Och ändå är det en målvakt som gör målet där. Så det finns, absolut så finns det möjlighet att komma upp till avslut och göra mål. Det beror ju också på lite grann. Vi tränade ibland på det här med att låta en grupp i hörn och att använda det också. Jag gillar inte att göra saker som man inte har tränat på. Så det var ett av kraven när vi hade Sören Åkerby då. Ska vi använda det så ska vi prova det ett antal gånger innan. Men annars så ser det likadant ut. Fotbollen är samma saker som det sker för en utespelare. Så det, där finns ingen skillnad på det. Utan det är, stort sett kan man säga att det är det här med fånga med händerna och leverera boll från händerna som är skillnad. Och det är här vi ska ha med oss innan vi går in och börjar fundera på hur ska vi då göra det? Ja. Vi kan ta nästa bild. Om vi tittar anfallsspelet här vid, skeende att komma till avslut i mål, det kanske inte är. Det kanske inte är så jättemycket. Den är med. Men kan vara då att den har styrt spelarna, alltså pratat, löpväg eller vad det finns. Passningsmöjlighet, gett information. Det är lite grann hur man vill. Kontring, absolut. Det kan vara efter en hörna eller en frisback, målback fångat. Ha bolling, den här sidbollen kan lägga lite vad de vill eller snabbt utkast, starta en kontring. Och sen så slår vi motståndaren på det. Speluppbyggnad, ja det kan det ju vara när vi börjar nerifrån som vändspelare då. Alltså som speldjup bakåt. Där man kan rulla hem och vända spelet ifall man sätts under press. Och då är den verkligen med i anfallsspelet. Och då där har vi även insparkar och utkast och allt sånt där då, där vi startar. Vi vill ha långt eller vi vill ha kort. Det utgår alltid från vilken spelidé vi har. Det är väl där den är mest i anfallsspelet nu. Och det är ju där den också kan styra. Och framförallt om den har fångat bollen så kan den verkligen styra och anpassa både tempot i det. Tempot i gångsättandet. För då har den alla möjligheter. Den kan snabbt kasta ut, snabbt skjuta boll ut eller lägga ner den, trycka iväg den eller bestämma sig för att lugnt starta. Så där blir den verkligen som en mittfältare, så att säga, den här centrala spelaren som bestämmer tempo. Du kan läsa av spelarna och se om de är ute i positionen, han står längst ner eller hon står längst ner och se alltihopa, att få in den biten.
Och, men däremot om du släpper ut bollen på kortsidan så har du bara en inspark. Så jag rekommenderar alltid mina, och det är någonting jag alltid tar in i träning och i matcher för ungdomar. Skillnad då från elitspelare, det är att försök alltid fånga bollen. Även om du vet att den går ut eller är på väg ut, var konstruktiv. Utsätt dig själv för att försöka ta de här besluten och fånga bollen. Jag har ingenting med tid. Jag vill inte förspilla tid på en ungdomsmatch där vi ska täcka ut en boll till en inspark eller något sånt där. Och det gäller verkligen både utspela och inspela. Utan här gäller det att nyttja tiden. Matchen är ju den bästa inlärningen, och om vi gör den till det. Att det inte vinna blir det viktigaste, utan att lärandet blir det viktigaste. Att kunna snabbt, även om du ser bollen på väg ut över kortlinjen, fånga den då, där du har alla alternativ. Utmana dig själv som målvakt. Finns det ett kontrings? Kan jag dra den lång där vi har en chans? Nej. Och sen titta bakåt och sen bestämma sig. Då har vi ett lärande, ett beslutstagande. Det buten så har vi bara ett beslut. Jag ska börja med en inspark liggande på. Och det är ju också någonting som vi sätter, vi som tränare formar ju detta i vår grupp. Och det är vi som gör om vi vill ha det så eller inte. Inte spelarna. Utan det är något vi kan få in och vi bestämmer för. Om vi då tittar på försvars skede så sker det att förhindra speluppbyggnad. Ja, det kan det bli. Om du kan ropa in eller styra in den här spelaren som du vill ska ligga och täcka ytan eller vad det här vill, att snabbt stoppa en kontring eller vad det nu är. Återövning kanske du kan styra, skrika på dem. Om du vill, jag är inte den som vill att de ska fika för långt bort. Jag vill att de styr sina närmaste, så styr vi av andra nästa. Men det är ju också en idé hur man har. Men framförallt det här med att förhindra och rädda avslut. Där nere vill jag gärna att de styr väldigt mycket. Och där är ju en som jag önskar man hade spelat in ljudet på. Det är Fimpen i Åtvidaberg. Hur han styrde sin backlinje. Hur otroligt bra han var. Han pratade hela tiden, berättade för dem. Han hade läst på allt. Böna var lite likadan. Han ville också reda på motståndarnas fötter, vilka är de bra vänsterfot, så han kan informera sin backlinje, de han har framför sig, hur de ska täcka och hur de ska ligga, om det är vänsterfötter eller högerfötter och allt det här. Och det är ju fantastiskt när de gör det, och det är så underbart att höra när de har gjort det. Vilken, den här samverkan, den vi vill ha, det är de här 11 bäst tillsammans. Och där har vi mycket och lära just det här med förhindra och rädda avslut. Och det är det vår stora där vi. Och det är vår första stora uppgift. Det är ju det. Vi är där som målvakter för att se till att laget kan vinna matcher när de andra inte har lyckats med att sätta stopp för. Men det är inte det vi gör mest. Men det är vår viktigaste. Och någonstans så är det förutsättningarna då för att kunna göra allt annat. Så målvakt är ju väldigt komplex och väldigt mycket. Att att vara bra på allt är ju väldigt viktigt. Men så ser det ju faktiskt ut idag även för utspelarna. För 15, 20 eller 20, 25 år sedan, då räckte man alla några spetsegenskaper. Om du var snabb eller om du kunde dribbla eller det ena. Men det räcker inte idag. I dagens fotboll så är det helheten som är otroligt viktig. Jag har knappt råd att ha några. Sådana som inte är bra på allt. Och tittar vi på en sån som Zlatan idag. Han är ju. Han skulle klara av det mesta. Och han gör det. Vi kan gå på nästa. Det här spelförståelse. Är ju otroligt viktigt idag. Och det är jättestor skillnad. Sen jag började då, likadant vänsterback, det var ju målvakt, det var ju, om du var lång ställdes du mål precis det här lite grann innan. Man tittar vilka fysiska förutsättningar var, för det är ju därifrån det kommer. För innan den moderna fotbollen uppfanns var du ju då fick du lyfta in målvakten i mål om målvakten höll i bollen. Så det finns ju mycket så här gamla traditioner som också spökar in och lever kvar. Men det får vi inte göra längre. Men det är också det att målvakten idag är väldigt beroende och väldigt, ska ju vara med på allt nästan. Skulle kunna, ska klara av allt.
Och det är ju väldigt väldigt alltså målvaktsspelet är ju väldigt både den fysiska biten, spelförståelsen, alla teknikerna, det här och kunna vara med. Det är ju rätt mycket som ska läras in, tycker man. Och det, men vi har en lång tid på oss också om vi vill. Och mycket har vi ju gratis om vi lägger in det i spelet. Och det är ju det här lite grann. För fotbollen har ju, som vi sa innan, utvecklats kontinuerligt. Och likadant sätt att spela fotboll på. Och inte bara det, utan allt material och allt sånt här är också ändrat sen jag var aktiv. Det har ju skett jättestora förändringar. Och många regler, men det här med offside-regeln, jag bara fick man inte ligga i linje. Bland annat när jag började stå i mål fick jag ta upp bakåtpassning. Det får man inte göra heller. Och det har ju utvecklat oss till att bli snabbare och i vårt beslutsfattande och bättre på fötter. Och tittar vi på hela spelet så har det blivit otroligt mycket snabbare. Mycket mer löpningar som är höghastighetslöpningar som är väldigt snabba med riktningsförändringar och tätare spel. Och det, när det blir täta spel så är det också mycket sånt som kan studsa på målvakter eller på motståndare eller medspelare som gör att det ändras riktningar och sånt på bollar som gör det mycket svårare för målvakterna att agera mer. Där vi har fått nya tekniker då för att rädda ett nytt sätt och att använda mer kroppsdelar med rädda mig. Vi ser mycket, mycket mer fotparader idag. Vi ser mycket mer att de står mycket mer längre när det kommer från vinklarna utifrån sidorna där de kan täcka större delen som handbollsmålvakt istället. Och så det är otroligt mycket. Men det som är mest är det här beslutstagande och snabba beslutstagande. Och sen de här fantastiska bollarna vi har som kan vandra mer till luften upp och ner när de får rätt tillslag. Så det är mycket som har förändrats. Och att veta detta och kunna hantera det är ju otroligt viktigt. Det är det för alla, men kanske ännu mer för målvakt då som ska mitt i det här försöka göra de här avgörande räddningen. Vi tar en ny slide, tycker jag. Om vi inte har några frågor. Inga frågor jag kan se, men det är sagt bara att antingen räcker upp handen eller ställer den i chatten så besvarar vi det. Gott. Målvaktspositionsspel. Det här är ju... När jag pratar om målvaktspositionsspel så pratar jag om förmågan att positionera sig i målet för att ge sig själv en stor möjlighet som möjligt att rädda bollen. Och det här är ju en fråga som jag ofta märker när man är ute på läger eller kommer och gör någon träning. Var ska jag stå någonstans? Var ska jag vara någonstans när den är där och skjuter därifrån? Och det är ju omöjligt för mig att säga hur snabb är din reaktionstid, hur snabb är din aktionstid. Alltså hur lång tid tar det från beslutet innan du kan utföra det. Och hur snabbt går det sen för att kunna täcka så mycket av mål. Och det här är någonting som måste prövas och göras. Mina målvakter som jag hade innan, jag tränade innan, de kan ju flytta fram och tillbaka. Vi kan filma och då använder vi oftast filmning utav direkt. Så är det ju min fantastiska telefon. Eller så har vi videon då som när vi filmar större delar. Och det här är ju jättebra för att se när faller jag framåt eller när faller jag bakåt. Men faller jag bakåt? Jag kanske måste skapa mer tid. Jag måste ha kanske ett bättre positionsspel då. För att hinna skapa tiden till mig själv att agera. Så det här med var jag ska vara någonstans. Den vågar jag. Den testar vi oss fram och kollar. Och hur mycket vi jobbar med. Och det är ju också hur mycket spelaren får jobba med sitt beslutstagande. Det är ju där det gäller. Det gäller ju att den hittar sina. Och sina referenspunkter. Och det här med referenspunkter tycker jag är jätteviktigt för alla spelare. Då. Dels utespelare för att kunna slå passningar i rätt vinklar och veta vad vi ska ha varandra. För det är fantastiskt idag med våra tränarutbildningar där vi har korridorer och zoner och allt vi kan prata om och mycket lättare. Och få dem till att förstå var de ska vara någonstans.
Men även då målvaktens referenspunkter är väldigt viktiga. Straffpunkten som ligger i mitten, mitten på målet, målområdet, allt det här. Var är jag någonstans där det lätt kan få in referenspunkter för att kunna agera utifrån sin bästa position. Så det här med att positionsspelet för min del är väldigt viktigt då för att skapa sig möjligheten till rädda boll. Men det är ju, finns ju ett stort men där positionsspel menas ju också målvaktsförmåga att anpassa sig i position i anfallsspel såväl som i försvarsspel efter resterande lagdelar, roll och spelidé. För det beror ju också på vad huvudtränaren tänkt. Vad är min roll i det här? Vad är de andras roller? Och vad ska jag ha för förhållande till mina lagdelar jag har framför mig? Backlinje, mittfält och anfallslinje, forwardslinje, anfallslinje. Så det är ju inte bara min, och redan här tycker jag att om vi ska få en samverkan här så är det otroligt viktigt att vi tränar den miljön. Vi är så noga annars med att träna på allting, sådana här saker, men helt plötsligt glömmer vi bort målvakt. För här är det ju faktiskt min, vad är någonstans, det är ju en av mina referenspunkter, det är ju till målvakten, det är ju motståndaren, bollen, medspelare, linje, allt det här är ju referenspunkt som gör att jag ska vara någonstans. Och oftast tar vi ju bort dem med att vi är på isolerad teknikträning, ofta står vi i ett hörn någonstans. Eller kanske vid ett eget straffområde. Men vi har inget förhållande till någon annan än mig själv och tränaren och boll. Så redan här tar vi bort en stor del av utbildningen för målvakten med att veta vad de ska positionera sig. Och veta vad de ska vara förhållande till de andra. För det kommer inte vara så ofta vi möter bara en spelare. Ofta är det flera spelare som är både med- och motståndare. Det här är en viktig del med att försöka integrera det i det vanliga, den vanliga träningen. Vi kan ta inga mothugg där. Är verkligen mycket krans med? Jag vet inte om mycket krans är med, men då, det hade vi nog märkt i så fall, tror jag. Vi tar nästa slide. Ja. Och då blir ju direkt frågan, hur tränar ditt lag idag? Till exempel, hur går idén om att förhindra och rädda avslut? Alltså, är det isolerat? Är det jag och min tränare, min målvaktstränare, eller är det jag och någon tränare, eller är det smågrupp eller lag? Vem är det som sköter träningen idag? Just den här biten. Kan vi få lite, är det några som kan svara på den frågan? Hur ser det ut idag? Hur tränar ditt lag idag med just den här förhindra och rädda avslut? Har vi några som... Som sagt, det finns ingen rätt eller fel. Ingen som vill delge sig hur ni gör. Kör ni det isolerat? Är det någon tränare som står och skjuter? Eller kör ni någon smågrupp? Är det forward som sköter avsluten? Vem är det som sköter träningen? Är det ingen som sköter träningen hos er? Tolkar jag det rätt? Jag kan säga något. Ja. Vem är det? Anders Larsson, IFK Berga. Tjenare, Anders. Hallå. Absolut. Hur ser det ut hos er i Berga? Vem är det som sköter träningen hos er? Hur tränar ni idag? Vi har ju det uppdelat att första 20, 30, 40 minuterna har jag isolerat med målvakterna innan de går in i lagträning, spelträning.
Min del då är mer teknisk, om man säger liksom att vi jobbar mycket teknik och sånt med fallteknik. Försöker måla upp olika scenarier med att sätta ut lite gubbar och sånt där för att de ska få jobba med sina sidledsförflyttningar, djup och ledsförflyttningar och sånt, men mest teknik. Ja. Sen går de in i lagträningen, då är man ju mer och coacha, om man säger så liksom. Under själva den isolerade delen har jag ju förmånen att ha 3 målvakter i träning där, så vi hjälps åt att serva alla 3 som på den målvakten som jobbar, man säger så. Dels för att de ska få träna lite teknik med att skjuta och inlägg och sånt också. Och just att de ska få rulla med lite aktiv vila och så vidare, så har vi det upplägget hos mig i alla fall. Ja. Lite grann. Hur ofta möter dina målvakter 2 andra målvakter som står stilla och skjuter bollen och några sådana här plastgubbar? Förlåt, nu var jag inte med. Hur många gånger i matchsituationer möter din målvakt som står i mål 2 andra målvakter som står och skjuter eller plastgubbar? Nej, det är ju inte ofta. Nej. Det var, Henry sa något sådär smart när de har haft en skuggträning med de här gubbarna. Det här kommer gå skitbra på lördag om de agerar precis likadant som de här gubbarna. Jo, det är köpigt. Så länge inte motståndarna rör sig så kommer det gå skitbra. Absolut. Ja. Så här ser du oftast ut, Anders. Det vet ju både du och jag. Ja, precis. Men är det verkligen det bästa vi kan göra på 30-40 minuter för målvakterna och för laget? Nej, det är det ju inte då. Ska det ju vara, om vi säger om man ska ha en avslutsövning, att då ska man ju kanske ha den med både anfallsspelare och försvarsspelare involverade. Ja. Vi har kommit lite åt det hållet faktiskt i Berga här nu, att det har blivit så att så kanske det inte är 4 försvarare utan det kanske är 2 försvarare som jobbar mot 3-4 anfallare, om man säger så. Ja. Det har gått lite mer över åt det hållet i alla fall. Sen vet jag ju att mina målvakter vill ha en isolerad del också, kanske just för i uppvärmningssyfte och så vidare. Mm. Men bestämmer alltid spelarna allting själva? Nej. Men den biten bestämmer de själva? Nej, det är ju med att vi har ju, om vi säger, ett inför året möte så där liksom lite, då sitter man och diskuterar vad jag tycker man ska jobba med och hur de vill ha kanske första 5 minuterna. De har i regel en vad ska man kalla det, en hopsatt del som kanske tar 5-7 minuter per målvakt när de går igenom från uppifrån och ner, om man säger så, liksom, till de är fit for fight för en övning, om man säger så. Skulle man kunna lägga in det i en förberedelseträning? Det skulle man kunna göra, absolut. Alltså jag förstår, jag har ju också jobbat med målvakt som har varit väldigt svårt. Jag har suttit flera timmar med målvakter, framförallt äldre målvakter då, som är färdigutbildade, som absolut måste ha sina 4 fall till höger och 4 fall till vänster. Men det är ju ett fruktansvärt resursslöseri. Ja. Och framförallt då om en helhet är just den här med att vi vet att det lär sig så mycket, mycket mer på någonting annat. Och jag vet också att många äldre målvaktstränare har också svårt för det här med att få ut det i gruppen, att bli en del i en grupp. Alltså jag kan ju förstå att man har kört lite isolerad teknikträning, det kan jag förstå när man är 13-14 år där man behöver en teknikträning, men står man i division 2 då borde man vara rätt bra på tekniken redan innan, eller hur? Definitivt. Det är inte ofta du går in och petar i tekniken, eller hur? Nej, inte ofta, men det kan hända. Det kan hända. Är det då en teknikträning? Är det så att kan utmana dem mer i tekniken, eller är det bara en mågott träning? Nej, det ska det inte vara. Det ska ju vara en utmaning för dem, helt klart.
Hur gör du den utmaningen när du jobbar med teknikerna? Alltså det är det jag menar. Om vi gör precis likadant idag som vi gjorde igår på träning, kan vi förvänta oss något annat resultat? Nej, då lär det nog bli detsamma, absolut. Ja, och det jag menar, oftast går vi upp och gör precis samma sak dag ut, dag in. Och sen förväntar vi oss att de ska göra att det ska hända grejer. Ja, ja. Bra, Anders, jag ska inte plåga dig mer. Du vet att du är med, så jag kommer plåga dig fler gånger. Det lovar. Ja, då stänger jag av så länge. Tack, Anders. Tack själv. Det var någon på chatten med, va? Ja, Magnus Sköldsén i IFK Värnamos P08. De tränar spel på liten yta med mål när de vill öva på avslut och förhindra avslut nära målet. När de vill öva med målvakter att ha rätt positionering så övar vi med dem i spelet på mellanstor plan och att de alltid ska rädda med händerna och sätta igång spelet fort med utkast. Sen har vi specifik målvaktsträning med utbildade målvaktsträning där vi lyfter ut målvakterna från laget. De är även med i kvadratspel och så vidare för att jobba med fötterna. Ja, jag kommer ju ta mer om just de här sakerna om smålagsspelare som det kommer med i slutet. Hur många av er som sitter som är tränare som säger att vi tränar som vi spelar? Är det några som har hört det? Det är huvudtränare som säger det. Är det någon som har hört det, sin huvudtränare säga det eller säger det själv? Det är ingen som vågar svara. Jag har hört massa med tränare säga det. Sällan gör vi det, för en match är ju först och främst är det 45 minuter med en kvarts paus och sen 45 minuter. Bara där har vi gjort fel då från början, för vi tränar inte alls som vi spelar. Och det är jätteskillnad, för tittar vi på andra idrotter som friidrottar och sånt här så gör ju de oftast det. Och det är där den stora skillnaden är också. Det var någon forskare som hade forskat att de hade gjort ett antal tusen timmar med spel. Och sen när vi kommer ut och ska ha 90 minuter så behöver ingenting för det hända. Det är alltså väldigt mycket saker som händer. Och hur gör vi då för att få rätt belastning? För det är ju också den biten som kommer in sen. Hur belastar vi rätt? Och där har vi nästa problem då med smålagsspel. Där vi oftast kör två målvakter och sen spelar utespelaren 3-3, korta avstånd, skjuter något otroligt mycket och sen är det nästan mjölksyreträning för de stackars målvakterna. För det är det. Om vi tar kort spel, lite spelplan och vi lägger in 4 målvakter och de spelar 1 minut, vilar 1 minut och om vi gör så i 16 minuter, så de får 8 minuter spel, så händer det mer i de 8 minuterna än vad det händer på en hel match 90 minuter. Och då har vi komprimerat. Men skulle vi då ta bort vilan där de inte får återhämta sig, så är det ju frågan om det är så speciellt nyttigt. Och också tänka på vad det är vi kan träna på när det blir den här planen. Vad händer? I de olika matchsituationerna. Och då kan vi säga att en liten plan, lite snackkort spel, 3-3, 4-4, 5. Där kommer aldrig några vinkelskott knappt. Alla är rakt framifrån. Det är på korta avstånd, det är 11 meter. Så där. Jag kommer mer till detta sen. Men det är också noga att veta att den får inte sin träning då på det andra. Och vilket anfallsspel får den ut då? Men vi kommer mer till det. Men det är också viktigt att veta det här. Hur tränar vi idag? Det är jätteviktigt att veta det, utgå från det och så reflektera på det. Är det verkligen, ser det här verkligen ut som det gör i match? Händer de här situationerna i match? Ja. Magnus, vi har en fråga från Per Brandstedt. Om du har några exempel på övningar på nätet, både teknikövningar och spelövningar för målvakt. Han har tittat på SVFF men tycker det inte finns så mycket. Då tror jag att du syftar på fotbollsportalen där, Per. Vi kan väl säga det, Magnus, att det kommer komma in på lite rörligt material med exempel på detta. Ja. Jag tittar aldrig på några sådana här saker. Jag gjorde det förr. Jag köpte DVD och allt sånt där för 30 år sedan. Men nu med så utgår jag hela tiden från den idén vi har.
hur vi vill spela och vad som kan hända. Eftersom vi filmar mycket nu så ser jag ju situationer och det är ju från dem vi vill hämta i vår utbildning. Hur vill jag att våra målvakter ska vara? Hur vill vi att de ska vara? Vi har ju nedskrivit dokument och det här är någonting som man gör oftast i elitföreningar, att man tar fram hur ska våra målvakter vara i vår förening? Vilken utbildningsnivå ska det vara? Vilka ska vi titta efter när vi scoutar? Vilka egenskaper ska vi titta efter? Precis som jag sa innan, olika längder, olika egenskaper. Ska de vara explosiva? Ska de vara? Ja. Och det är ju egentligen det vi ska titta på också, fast tvärtom då i breddförening. Vilka egenskaper har du? Och då är vi tillbaka till det här att vi inte ska träna dem likadant. Utan vi ska utveckla de egenskaperna som de har kanske i breddföreningen. Och sen kommer de bli tillräckligt bra på sina egenskaper så kommer de få chansen om det är det de vill och bli elitspelare. För då finns det någon klubb som söker den grottan explosiva. Och någon som söker den med de grymma tillslagen. Och någon, alltså, så det finns alltid, men vi måste utveckla dem ifrån vad de är. Vi kan inte, som Micke kan säga, jag kan inte träna dem till växa. Utan det är ju helt rätt. Utan vi måste ta det vi har och göra det bästa vi kan utifrån det, utifrån deras förutsättningar. Vi går på nästa bild, för den har jag längtat efter. Ja, vem är ansvarig hos er? I er grupp, vem är ansvarig där för träningen, för spelidén, för rollen? Och vem är det som förmedlar budskapet? Har vi någon? Annars tycker jag synd om Anders. Vem är det som är ansvarig? Vem är ansvarig hos er för de här sakerna? I morse när jag kom ner som huvudtränare i UBF så är det jag som är ansvarig. Det är väldigt lätt då att jag har assisterande sen jag själv målvaktstränare. Men det betyder ju att när jag hänger mig åt målvakterna, vad gör den andra tränaren då? Och hur förmedlar vi de här sakerna? Givetvis är det ju huvudtränaren som oftast är ansvarig för det. Då kan man ju fråga hur förmedlar den ut till målvakten vad den vill ha och hur den har tänkt att den ska vara. Vilken spel, hur spelet din är för målvakten. Vilken roll den har. Och det är ju oftast tillsammans då med de andra lagdelen. Och den är ju väldigt svår att se. Tyvärr Anders, den är ju väldigt svår kanske för dina målvakter att se när du med andra två målvakterna skjuter där du och där står plastgubben. Det är ju inte lätt att samverka med en plastgubbe. Och det är ju det här någonstans. Nu vill jag publicera er så ni ska kunna svara lite grann. Jag hoppas ni förstår det. Men det är ju dit vi måste någonstans börja fundera på. Ja, just nu är jag ansvarig huvudtränare, men hur kan vi bli bättre? Och om vi går tillsammans, om vi i vår grupp sätter oss ner och pratar och vi får ihop det här och vi jobbar tillsammans i en övning tillsammans, Anders. Om du går in där inne med Elm och vem är det med du har? Är du med, Anders? Ja, jag mutar ju här ju. Nej, sätt på nu. Nu får du vara med här. Ja, nu är jag med igen. Ja. Tänk om ni satt er ner och ni tar fram den här nästa träning där ni tillsammans går in. Där ni kan få en diskussion om hur ni vill ha. För jag tror inte ni ser likadant på målvakten. Nej. Eller målvaktens roll tillsammans med de andra. Men i övningar får man otroligt mycket frågor. Som ställer de med sig att man måste börja diskutera. Ju mer man pratar om detta som tränargrupp. Ju närmare kommer man den här sanningen. Eller den här bilden som huvudtränaren försöker måla upp. Och ju fler som vet den, ju lättare är den att måla upp för dem vi ska ut och göra det till. Och få en samverkan. Men om du är här så ska du täcka denna ytan som mittback och du ska vara här. När bollen är, alltså förstår du? Ja, jag är med. Och jag menar då måste man också sätta den pressen på den som är ansvarig. Hur gör vi? Du måste ju tänka ut någonting för det här. Och provocera fram de här sakerna. För annars kommer vi stå och göra precis likadant som vi gjorde med skolgympan i 20 års tid. Säga att det är för jäkligt att skolan har lagt av med till gymnastik. De är inte så bra allmänt fysiskt tränade.
Men vi tar inget ansvar för det. Vi fortsätter att göra bredsidigpassningar 2 dagar i veckan i våra träningar istället för att köra fysträning vi behöver för att kunna vara på plan. Vi vet om problemet, men vi gör ingenting åt det för vi tycker att det är någon annans. Och det är ju här vi kommer fram till egentligen. Att vi som ledare måste veta vad det är vi utbildar mot. Att träningen har en idé för allihopa. För att ta nästa steg. För som vi sa innan, det träningen är likadan som vi gjorde igår och i förrgår. Och då kan vi inte förvänta oss några nya resultat. Eller något nytt inlärt beteende. Och det är likadant med spelidén, för det är därför vi hämtar den och vilka roller vi har. Men vi har en jättemöjlighet att göra. Vi kan bli otroligt bra, otroligt tajta. Och ha en jättebra att vi kan gå in och coacha varandra och hjälpa varandra. Där vi ser varenda spelare och flera som ser spelarna eftersom vi vet precis vad de ska göra. Vi vet vad träningen ska innehålla. Utifrån vilken idé och vilken roll och egenskap. Frågor på detta? Ni vet att alla som är tysta, som inte säger något, de tror ju alltid att de håller med mig. Så vi utgår ifrån det, så ni vet det. Säg ingen någonting så har jag rätt. Är det så jag ska tolka det? Ja, men då måste ju jag säga någonting, Magnus. Ja. Ja, men jag tänker på det här, förhindra och rädda avslut. I en spelidé så kan ju framförallt, så har jag sett i alla fall tillsammans med min målvaktstränare, att förhindra avslut, där ska vi ju gemensamt se till så att vårt försvarsspel, målvakt och övriga spelare, vilka avslut vi vill förhindra och på vilket sätt vi gör det. Medan rädda avslut blir ju mer okej, vilka avslut kan vi tänkas få med det här sättet vi spelar på och då träna på det. Ja, alltså det är ju egentligen lika som om vi går tillbaka till det jag sa om positionsspelet. Att vi har en position där vi ska rädda. Vi säger, om vi jobbar in någonting. Vi säger att de dyker upp från högerkanten. Vår höger ytterback är ute och pressar deras ytter. De spelar in den snett inom bakåt. Min högra mittback går upp och täcker mitt vänstra hörn som målvakt. Jag kan tjuva ett steg åt höger. Jag vill att de ska skjuta bollen på mig. Då har vi en idé hur vi vill att ska göra. Att min högra inneback ska absolut inte gå upp för att vinna någon boll, utan vi vill att de ska skjuta på. Det kan ju vara en idé, ett sätt att ha en samverkan. Och den är ju väldigt svårt att öva till om vi inte gör det tillsammans. Alla de här mönstren. Men det kan ju också vara det kan ju vara mycket, mycket tidigare att förhindra. Det kan ju vara till exempel att jag som målvakt, att jag vågar ligga högt upp och döda ytan så vi inte får instiktsbollar. Och vågar ligga kvar, att hålla upp backlinjen så att den inte sjunker för tidigt. Den är också väldigt svår att öva på själv. Med plastgubbar och ett par målvakts. Och den måste ju in i det. När ska vi göra det? Hur mycket ska vi våga göra det? Alltså, du är helt rätt. Det måste utgå från ett sätt där vi vill. Och där idén är så här gör vi. Och så övar vi in de mönstren. Det har du aldrig sett det på oss. Men jag tänker lite grann på ta vid Anders pratar om med sin målvaktsträning. Finns det inte, för jag menar det där ser man ju om man kollar på proffsklubbar som kör målvaktsträning, så kan man se både det ena och det andra, tennisbollar, tennisrack och allt möjligt. Mm. Finns det inte några fördelar för en målvakt att träna på de delarna, menar du? Alltså det finns det alltid. Det finns alltid, men vi ska, om du har en hund och du sätter på den ren hund till ljus, det är fortfarande en hund. Att vi kallar det för vad det är.
Alltså, absolut. Ja, det Anders gör, det är ju lite grann, det är ju att jag skulle säga att det är en rätt mod uppträning. Målvakten mår rätt bra, det gör samma mönster. Absolut. Alltså, det kan finnas en jättenytta med det. Kanske då den här bra psykologiska grejen att göra. Prata sen i år målvakten här vid. Men fortfarande då också att veta att det här, hur jobbar vi med tekniken på bästa sätt? Samverkan på bästa sätt. Det ena utesluter inte det andra. Men det finns många fler sätt, bättre sätt att göra det på. Och då tycker jag, ska man göra om det finns något som är bra och något som är bättre, vilket vill du ha, Pontus? Ja, men då vill jag alltid ha det som är bättre, givetvis. Ja, det är det jag menar. Så länge det finns något som är bättre, då är det inte bra nog. Och det är dit någonstans jag vill komma. Så får man alltid vara lyhörd på dem och träna alltihopa, absolut. Och det måste man ibland också ta. Ibland måste vi också ha kvantitetsträning. Alltså där det är mycket bara att göra om. Men då ska vi också veta att det är det här vi håller på med. Men om vi ska ha en utveckling och vi vill ta målvakterna eller spelarna någonstans, så måste vi ha en plan för dem. Och man kan inte behöva ha det på varje träning. Men jag vet också att det är jättesvårt. Jag försökte införa det här. Alltså, vi ser ju fortfarande uppvärmning inför match där någon passar en felvänd gubbe eller tant som står och spelar tillbaka och någon skjuter mot mål. Vem är den bra för? Jag vet fortfarande inte. Om målvakten släpper in, hur bra är det om den släpper in vända boll? Eller hur dåligt är det för skytten om den aldrig är skjut i mål? Mycket har den med sig ut i match. Eller är det bara något vi gör till gammal tradition? Och det är ju egentligen det vi ska tänka efter. Hur gör vi? Och sen därifrån skapa oss vår utvecklingsplan. Bara vi har en tanke och vi har ställt varför-frågan ett antal gånger. Varför gör vi på det här viset? Hur bra är det för dem jag leder? För det är ju det som jag leder här till. För jag är ju inte till för att visa hur många bra övningar jag kan eller det här, utan jag leder dem någonstans där de vill. Och att jag har den kunskapen att kunna göra det. Och det vet vi ju bara när jag leder dem dit. Annars har jag kanske inte kunskapen att leda spelare. Men däremot så kan jag massa med träning. Och det är jättestor skillnad. Och absolut. Men varför frågan, varför gör jag på det här viset? Tycker jag är en jättebra fråga. Ja, ska vi gå in då på nummer 12? Ja. Träningsformerna. Vad är det för träningsform vi brukar ha då när vi tränar här? Precis som vi var inne på, som Anders kallade teknikträning då ju. Där vi oftast isolerat står och berättar för dem att nu kommer du få kasta dig till vänster för du skjuter ett C-skott till vänster. Och den är ju absolut inte matchflikt. Jag har inte hört om forward komma springa mot en målvakt. Du kommer skjuta på din vänstra sida. Utan det här är ju ren teknik och den kan man göra när man kör. Med de här när man ska lära ut tekniken för fallteknik. Alltså, absolut. Eller med god träning sånt här. Men det är ju inte speciellt. Vi måste veta att det här är inte speciellt matchflik. Och då frågar vi ställer oss då, hur mycket har den med sig? Utav detta in i match. Inget beslutstagande. Inte speciellt mycket mod. Vet att skottet kommer. När tränaren eller den andra målvakten lyfter foten, då kommer de skjuta. De skjuter på min vänstra sida. Så det är ju ett sätt att lära in formen till att fånga bollen eller kasta sig då. Och framförallt i yngre åldrar, absolut, kan behöva göra det. Tittar vi på räddningar de gör ofta, så är det ju speciellt ofta räddningen ser ut som det vi övar på. Och ser väldigt olika ut. Många är jättesvåra. Vem kunde göra en övning för det som hände igår? Champions League-finalen. Ja, det är ju en mot en. Och så får man ha en kreativ forward då. Och sen en bra passningsfot som lägger in den.
Nu har vi det här med spelövningar. Vi måste också veta vad är det, hur ser det ut? Vilket, har vi några linjer? Har vi någonting då efter? Hur gör vi när vi tränar? Jag har ju sett tränare när man spelat. Är vår grund i det tre linjer, vilket de flesta har? Alltså backlinje, mittfältslinje, anfallare. Då vill man ju ha det så ofta som möjligt i träningen, för det ska upprepas. Även om vi kör kanske 7-7, då försöker man kan ha 3-3 just tvär. Om vi sen då kanske vill ha samverkan, så får man ju sätta ihop något annat om man vill ha alltid av 2-2. Och det är ju det igen utifrån hela tiden tänket där, hur vi spelar kontra, vad kommer vi möta? Vad kan hända? Och i spelövningar blir det ju väldigt mindre utifrån samverkan. Men det blir betydligt mycket, mycket mer beslutstagande. Så redan där har vi ju bättre teknikträning. Och ett agerande som utgår från ett beslut. Då måste beslutet, ska jag kasta mig eller ska jag flytta mig? Försöka fånga det med händerna i stående eller kasta mig liggande ner och fånga. Och då kommer ju nästa att man kan lära sig, om man gör det, om man kastar sig ner och fångar den ena gången, så märker man att det är tid och kraft att ställas upp. Jag kanske hinner fånga en stående och jag kan starta ett anfall mycket snabbare. Det ger ju mer konsekvenstänk, så otroligt mycket mer beslut än vad det är när vi står och skjuter på dem på höger och vänster. Men det är fortfarande lika bra som det är i matchspel. Och det är ju dit vi ska någonstans, att komma upp till det här, hur vi agerar i matchen. För det är ju så matcher ser ut. Att hela tiden då vara med på det här och agera efter de sken som sker. Att vi inte är så aktiva när vi har anfallsspel. Jag måste ändå hålla koncentrationen upp. Jag måste ändå vara med i en position där jag ska kunna rädda bollen ifall vi tappar den. Bästa sätt. Det kan vi inte heller göra med tränaren och två kamrater, så att säga, i vår teknikträning. Men någonstans kommer vi ändå mycket närmare att det är så mycket, mycket mer vi kan träna där. Och vad är mer matchlik än en match? Det finns ju inget. Det är den bästa träningen som finns. Och framförallt om vi tittar på de här yngre, att se matchen som veckans höjdpunkt, nu är det träning. Det är den bästa träning vi kan ge dem. Men det är då många gånger vi fallerar som ledare och vuxna. Det är det att vi helt plötsligt vinna. Och det här är ju inget ovanligt, och det är inget konstigt med det. Det är så många som gör det. Men om vi vet om det och fortsätter, då är det konstigt. För då är vi kanske inte rätt person till ledande utveckling. Alltså att hålla på med barn och ungdomar som ska utvecklas. De ska få en livslång kärlek och helst vilja hålla på med det här. Eller bli så bra ledare i framtiden. För det är ju också någonting vi gör. Det är inte bara enskilda fotbollsspelare vi gör. Utan det är ju faktiskt framtida ledare, domare, föreningsmänniskor. Och ju större kunskap de har med sig, ju bättre är det. Och framförallt är det oftast våra egna barn. Och vill vi inte vara barn det allra bästa, så vet jag inte vad. Så redan där borde det vara självklart. Men så finns ju alltid det här. Det finns ju föräldrarapporttryck alltid, tyvärr. Och, men de har inte tagit åt sig den stora äran att vara ledare. Så de har inte speciellt mycket att säga till. Vill de ha någonting att säga till dem, så bjud in dem i ledare. Då kan de vara med i era diskussioner. Och de vill diskutera här, så tror jag att ni har rätt. Då kommer de också tycka likadant. Så att se matchen som den bästa träningen. Vi går över på nästa. Och vi inte har några frågor. Ja. Förstå oss för när och varför en viss teknik kan användas. Förvärvas målvakten främst genom, alltså om vi vill ha det bästa sättet från målvakten, alltså den största förståelse från målvakten om vilken teknik den ska använda när det är matchspel, är ju att träna så matchlikt som möjligt. Du kommer inte alltid hoppa likadant eller bete likadant, utan det är ett beslutstagande.
Även om man får lära in grunden när man hoppar med det yttre knät uppåt hela tiden och det är för att skydda dig ifall du blir tacklad, så du har benet neråt för att kunna ta stöd med allt det här, så är det en grundprincip. Men du måste ändå få det någonstans in och göra ofta i match eller i träning, och framförallt då med motståndare och medspelare som är iväg. Och då kan det inte alltid är så lätt att hoppa upp på ett ben som vi lär ut. Och idag lär vi ju även ut då att hoppa jämfota, och just därför att det kanske är det de får göra oftast, eftersom det är så mycket folk runt omkring en emellanåt. Men då måste du också besluta vilket sätt det är lättast att hoppa på. Och det gör du när du blir utsatt för det här. Och det är då du får konsekvenstänk. Att utsätta dem för när de måste ta beslut. Och det gör vi ju lättast i spelform. Och det är där de oftast möter på de här. Och ju större spel vi har, där inlägg och spel avslut i olika vinklar, cutbacks, allt det här händer. Fast inte så ofta. Men det händer mer saker än i det lilla spel, så det måste varieras. Och ibland måste vi ha spelövningar som bygger upp just den här situationen, om det är den vi ska öva för målvakten. Men också då med de andra. Vi kan gå på nästa. Matchflykt. Ja, vad är det? Ja, det är 40-45 aktioner ungefär en målvakt gör. Och det är oftast inte mer än 3 aktioner i rad. Och det är inte en lång tid emellan där vi. Så... Och vilan där emellan varje aktion är mellan 2 sekunder och 10 minuter. Och är det så här våra träningar ser ut? Ja, det är väl egentligen inte oftast. Men ibland måste vi också ha den fysiska biten. Vi kanske måste ha lite kortare tid och vi måste göra lite mer. Men ytterst sällan. Det är en 3 aktion i rad. Inte så jätteofta, 3 aktion i rad. Och då är frågan. Hur ser aktionerna ut också? Ja, det är ju de här 40-45, så det är någonstans 10-12 stycken aktioner som är i max explosivitet. Alltså hopp. Ut en mot en, alltså ut och bryta en boll eller gå ut och möta en mot en eller få kasta sig och skjuta iväg. Så 10-12 av de aktionerna på 90 minuter är hög eller max explosivitet. Resten då är runt 30 stycken aktioner, 30-35 aktioner i låg explosivitet då ju, som inte behöver kräva de här där du maxar någonting utan hoppar lite lätt eller slår den lite lätt då. Och långa perioder utav vila. Mycket långa perioder, upp alltså över 10 minuter ibland kan det till och med vara. Där du inte gör någon explosiv rörelse överhuvudtaget. Du går eller följer bollen bara. Det är frågan, är det så här vi tränar? Är det så här vi ska träna? Och då är vi tillbaka till det jag sa innan. De här aktionerna kan du få ut på 8 minuter. Mycket intensivare. Då har du fått ut mer än vad du får på hela 90 minuter i ett smålagsspel. Men då vet vi också att det finns begränsning. Inga frågor på detta heller. Skåpsmat, det här visste alla. Så då går vi på nästa. Olika färdighet. Att spela målvakt innebär en komplex roll där rörlighet, styrka, explosivitet, spänst varieras med tekniska färdigheter och spelförståelse. Det går knappt att hitta på någon annan position i hela fotbollsspelet som är så här. Som får jobba med detta, som både då ska snabbt kasta den ner på marken som är helt onaturligt och snabbt upp kan och fånga nästa, och så ska du är mycket mod, mycket självförtroende ut och stoppa ett skott. Du vill egentligen det du skriker till om det är skjut mig, skjut på mig och allt det här. Det är en väldigt konstig roll. Det är mycket psykologi i det. Det är med andra ord flera färdigheter som måste, som målvakten genom sin träning måste få ut. Och allt går inte få ut på detta på en vanlig fotbollsträning.
Och vi måste hitta andra då, skapa andra specifika träningsträning. Och där är vi då tillbaka, att de som behöver teknikträning, absolut ska vi träna teknik med dem. Men kanske inte under lagträningen, när vi kan lägga in dem, när vi kan få det bästa. Då kanske vi ska ha teknikträning någon annan gång innan eller efter, eller som jag sa till Anders, i förberedelsträning. Och det är kanske där den är hemma när man är senior. Den fysiska får vi inte heller tillräckligt med hopp och det här. Och det kan vi också kan lägga in i en förberedelsträning. Där vi jobbar fram alla de här kvaliteterna. Där vi förbereder oss för att få hoppen, att få de här. Och sen även då ju äldre de blir, att även lägga in den fysiska träningen. Då ju att få jobba med de fysiska förmågorna vi behöver. Och där kanske vi även får gå på med olika gummiband för att öka belastningen och sen nu även vikter. Men först då måste vi också vara allmäntränade nog att klara av det. Vi måste först ha tränat dem i allmän styrka för att klara av belastningen. Så den fysiska träningen är rätt viktig. Vilken då spelare du än är, om du utspelar eller målvakt spelar ingen roll. Du måste klara av att vara skadefri, klara av belastning, öka träningsmängd, ju äldre du blir och så vidare och så vidare. Plus då de egenskaperna som du behöver i ditt specifika år. Upp och hoppa för fånga bollen så högt som möjligt. Rörligheten att snabbt komma upp. Tid och rum, kullerbytte för att veta var du är någonstans när bollen kommer igen. Och när du kastat dig och alla de här sakerna. Det krävs lite specialträning. Men den behöver ju inte ligga på fotbollsträning. Och det tycker jag också att om vi nu behöver köra den här tekniken och alla har inte en målvaktstränare, gör då samla ihop dem en gång i veckan och lär köra teknikerna där. Låt dem vara så mycket in, låt utbilda våra ledare. De flesta huvudtränare har gått minst C-utbildningen. Då är det bara en halv dag på målvaktstränarutbildningen. Den borde alla huvudtränare ha. För att få in målvakten i det. För det är ingen varelse från rymden som är. Det är ju faktiskt en väldigt viktig spelare. Och som vi alla vill ha så bra som möjligt. Och de här olika färdigheterna behövs kanske läggas in någon annanstans. Men behövs kanske inte läggas på träningstid. Att ta 30 minuter från en träning där du kan få ut mycket, mycket mer. Skapa ett annat tillfälle för det istället. Och framförallt ju yngre de är, mer teknik, ju äldre och mer fys. Vi kan gå på nästa om det är ingen som har någonting där heller. Ett lyckat arbetssätt. När vi vet att det är de som gör det bäst tillsammans och inte de som är bäst fotbollsspelare som vinner matchen. Förstår jag inte varför målvakten inte är med i lagträningen. För det är direkt att få in den i lagträningen gör ju en större förståelse, en mycket större diskussionsnivå för hur man vill ha det. Men jag tycker vi ska göra så här. Och hitta rätt sätt utifrån vad de tycker. Här tycker jag vi kan börja lyssna på dem. När det gäller att vinna matcher, att rädda bollarna eller göra det här alltså för framtiden. Att få dem till bli bättre i sin position. Och här finns ju världens del att de tränar tillsammans. I ett lyckat arbetssätt med laget är det viktigt att laget, alla lagdelar inkluderas i spelet och i de olika skeendena. Att även målvakten får träna på dessa skeenden ihop med laget. Att den blir van vid att stå där ute högt upp på plan och kunna avstyra en kontring. Kan vi aldrig träna på en situation. Eller tillsammans med andra täcka ett hörn. Eller dirigera dem för att kunna täcka ytor. Inte bli genomspelade. Eller ja, vad som helst. Det är sånt som vi aldrig får. Och situationerna är aldrig likadana. De är inte skapade utan det är händelser som händer utav andras människors tankar och agerande. Så det är en ny situation varje gång. En ny rörelse varje gång.
Och det här tror jag att här har vi mycket att lära och utveckla. Ja, vi tar en till då. Ja, hur? Hur ska vi då träna och på vad? Ja. För det första ska vi inte ha ett dåligt samvete om vi inte har en så kallad målvaktsträning. Alltså framförallt de här där vi kastar oss på givet håll. Det ska vi absolut inte ha. Utan snarare tvärtom. Att vi hjälper dem iväg. Men jag vet att det är, ju äldre målvakter man har i seniormålvakt så är det svårare att få dem. De är invanda vid vissa mönster. Men vi vill ju alltid ta våra spelare utanför boxen så att säga. Så här har vi världens chans att göra. Och om vi vet någonting bättre så vore det otroligt taskigt att inte förmedla den kunskapen. Vi vill inte att våra kamrater ska göra fel. Eller de vi gillar. Det hoppas jag inte. Vi vinner otroligt mycket mer utveckling och utbildning med att ha med dem i vår träning. Och inte bara den utveckling för spelarna, utan även vi ledare. Vi kommer få fler situationer där vi kan utvecklas och bli bättre. Och det är det som behövs. Och det är nästan alla saknar, eller alla vill ha. Jag älskar inget mer än att få prata fotboll med sina kollegor. Eller som Pontus och vi när vi pratade om detta innan. Man går igång på sådana här saker när man får prata. Vi har chansen till att skapa de här forumen hemma. Att sätta sig någon timme. Och prata igenom hur vill vi det egentligen ska se ut. Vad har vi för utvecklingsplan på våra spelare? Vad har vi för olika utvecklingsplaner i varje position? Hur ska en IFK Berga målvakt se ut egentligen? Eller en högerback eller en centralfältare? Hur ska andra kunna se det när vi inte har overallen på oss? Och det är där vi har en jättemöjlighet till att ge dem en fantastisk och oss själva som ledare en helt fantastisk underbar resa mot framtiden med hur det kommer bli, vilka som kommer ta steg och var de kommer bli lyckliga någonstans. Alltså det är ju det häftigaste man kan göra. Och just det här med att göra det tillsammans. Att tillhöra något som är större än sig själv. Alltså få prata med sina kollegor. Och vi har kommit fram till det här. Vi tycker någonting likadant. Och jag vet, jag hör Pontus säga de sakerna på ett annat sätt. Det är ju helt underbart när man står på plan. Så det här huvudet och det är ju upp till oss. Hur vill vi? Hur ska vi göra? Vi går på nästa. Teknikträning. Ja. Hur gör vi det? Är det egen träning? Är det med hjälp av spelare? Med hjälp av tränare? Med laget? Det finns lite olika. Här kommer en film vi vill visa här lite grann. Så vi kör igång. Här kommer vara... Det är fyra olika filmer, va? Jajamän. Och sen tar vi lite snack efter. Är det någon som vill se mer eller vi har någonting så bara ställ frågorna sen. Vi kör lite. Det här får ju BFs träningar nu de sista månaderna här bara som jag har filmat lite rätt med. Ja. Jag kan ju prata lite grann. Här är två stycken P07 som precis har kommit upp att träna med oss. Och här börjar vi enkelt att de sysselsätter sig själva. De har fått, jag har visat hur tekniken går till och sen behöver de stå och öva på det. Mycket enkel få vila emellan. Det är en teknik och de måste hitta sitt. Inte mycket mer att instruera men att få titta på filmen själv sen också. Och sen den här känslan. Då har jag verkligen handen över huvudet eller hur ser det ut? Här är samma killar. Är det här mer spelförståelse än om jag står och skjuter en boll där han får? Här över de sina tillslag samtidigt då. På liggande boll. Att attackera bollen och fånga den. På det sättet som krävs. De måste alltså flytta sina fötter dit där bollen kommer. Och de beslutstagande. Väldigt enkelt. Inte speciellt mycket med instruktioner. Och vi får in så mycket, mycket mer än att jag skulle stå och köra med dem. Eller vi skulle stå och slå bollen till någon annan. Där fick han gå ut och attackera den med ett fall. Men det är beslutstagande. beslutstagande.
Och här har vi kört med då bollar i luften. Det är runt 35 meter de slår dem. Och här kommer då lite passningar längs marken där de ska attackera den med en mottagning. Vi sen spelar tillbaka med en bristpassning längs marken. Och de får attackera den när det blir sådär när man provar vänster. Så får de även plocka upp bollen när de själva vill, får de gå ut och attackera den sådär. De har beslutstagande att se till att de har bollen i spel så länge som möjligt. Väldigt enkelt, många upprepningar där de själva är sköter sin egentligen sin träning. Och de märker direkt när ingenting är bra. Och här är då första gången när de övar på sina sidvolley. För det har de inte fått lära sig. Samma sak, enkelt sätta igång dem. Visa dem, det finns introduktionsfilmer som gör de här teknikerna. Så det är inte svårt att hitta. Du såg ju här att han gjorde en rörelse bara för att känna efter själv. Och så börjar de justera med händerna då där de får dem var de ska släppa bollen någonstans med minst rotation på bollen om de har tidslag. Ett lätt sätt att se om man har bra träff är att bollen inte roterar längre. Och här kör vi inte boxtekniker lätt. Och då har de ett beslutstagande om förflyttning, alltså en spelförståelse med var ska jag ta mig någonstans. Och de här födda 07 var första gången de boxade här med. Och de här pojkarna har haft isolerad målvaktsträning. Och här har vi en utespelare, en forward som hade på sin IUP att han ville ha alla våra spelare har en IUP. Då fick han låna målvakten. Här jobbar han med då för han vill komma lära sig lite grann avstånd hur nära han ska gå innan han börjar finta. Och ha lite finta naturligt i. Då ordnar vi det. Här kör de två träning tillsammans då. Valgut har fått lite instruktioner till mig innan och så får han ju försöka lösa det. Sen gör vi en sammanställning. Tog du många med händerna eller hur såg det ut? Och det börjar bli bättre och bättre. Och här är ungefär samma sak med timing då. Då har vi lagt in passningen. Vi har målvakt stående. Vi har tagit ut ett par spelare som vill jobba med detta. Och här ser vi då att han går mycket med fötterna. Och det läser han helt rätt att den behöver han inte ens gå på. Men det blev väl lite tjurig och därför han slog ut med armarna. För jag sa att du skulle ändå försöka ta den. Nu börjar han komma ut efter ett tag. Så kommer han ut och tar den faktiskt med händerna. Och då har vi fått det första lärandet. Och han har ju lärt sig alltihopa nästan själv. Utan att behöva lyssna på någon tränare. Och det mår han ju förbaskat bra utav. Och då ändrar vi förutsättningarna. När de kommer gå. Då ska de ta sig förbi nu målvakten. Och här kommer de in mot det med drivande boll som vi gjorde innan med. Fast nu är de fler. Det här P06 målvakt som vi har uppe i juniorlaget. Också första gången. Och här vet han att han har tagit ett fel beslut och det behöver jag aldrig påminna. Han behöver inte diskutera den, han vet det. Han ser ju resultatet. Han får ett konsekvenstänk. Och sen kommer han och frågar istället. När vi tittar på filmen, hur tycker du jag skulle gjort här? Vi får en diskussion som lever istället för att jag står och skriker, du ska göra på detta viset. Och här går han ner jättefint och fångar bollen. Titta på dessa här, två olika, och här har vi då haft lite... Tittar han kastar sig. Och det här, det här första gången han gör den här, det är en mycket cancerövning. Och det är mycket mod. Och det här första gången han är, när vi pratar emellan säger han, jag är livrädd för mina tankar säger att det här kommer göra ont. Och känslorna är precis likadana. Och så är det ju mycket mer målvaktsspel i en sån här situation. Är det det? Och fasen att det är det. Här var han först, men tvekar då ju.
Och sen när vi har stått och pratat och han har fått ventilera lite grann, så ska vi se vad det är som händer. Och här är nog sista bollen på detta, va? Nu kommer nästa då, när vi har pratat och diskuterat. Mycket högre beslutstagande, mycket mer mod. Nu vet han att det inte är fel att det skriker, att kroppen säger att det inte är rätt. Och där fuskade ju Elliot givetvis. Han var över på andra sidan innan. Fuska får man fortfarande inte göra när det är målvaktsträning. Men alltså mycket större mod. Och det är ju, det är den här kunskapen vi vill få in. Och vi övar alltså flera stycken. Här är flera av spelarna som får specialkunskaper i då. Varför ska jag stå och slå de bollarna? Varför ska jag springa därför? Här lägger vi in ännu mer beslutstagande även för utespelaren som måste också besluta. Då har vi en bättre länning. Här går vi in på en kvadde, den håller vi lite grann på. Ja. Du spolar tillbaka den. Har vi några frågor där vi på det vi såg nu? På de här tärningarna där de jobbar själva eller med hjälp av spelare i det här fallet. Spelare som får öva på sina situationer som är likadana där de får möta en. För många av de här utespelarna som jag har fått här vid nu då, de visste inte innan att en målvakt har längre räckvidd än en utespelare. För då de gjorde sina fint gjorde de förkortade och det var lätt för målvakten att göra det. Men jag vill ju att mina utspelare, mina forwards och de offensiva spelarna som hamnar i situation ska veta det. Att han får ta med henne, han kommer bli mycket längre. Du måste göra en större rörelse för att ta dig förbi. Och det är också någonting de får lära sig in. För det spelar ingen roll hur många gånger jag säger det om de inte får testa det och få den här egen upplevelsen där de ser konsekvensen ut att göra rätt eller göra fel. Det är konsekvenstänk. Några frågor eller påstående eller glada tillrop eller vad som helst. Emilia, räcker upp handen. Tjena, Magnus. Tjena. Hej. Jag bara tänker vad du säger. Jag har ju haft dig som tränare lite historiskt i tiden. Ja. Men mycket handlar ju helt enkelt om att målvakten ska börja tänka själv och vara involverad i allting man gör. Ja, det, alltså vi är ju tänkande känslomänniskor och vi ska ju vara med. Vi vet ju bäst. Du vet ju vad du kan bäst. Ja, och ja. Då tänker jag också att mycket av det du säger, även om man inte har målvaktstränare på plats alltid eller aldrig, så handlar det ju mycket om att involvera målvakten att själv förstå de olika situationerna i ett spelmoment liksom. Ja, men jag tror inte att det här är problemet. Utan problemet är att få huvudtränare att förstå detta. Att skapa miljön. Men du har helt rätt. När vi väl har skapat miljön så finns det ju massor som har bra kunskap om hur du är. Vi brukar ju säga att om man tränar 12-åring så är det ju bäst fråga 12-åring hur de är. För de är ju närmast den åldern. Och det är ju samma sak här egentligen. Att här kan man behöver inte kunna. Utan man kan... Jag behöver inte ha... den absoluta kunskapen. Jag behöver inte vara expert på målvakten när jag har en målvakt som kan. Utan då kan jag skapa övningen och så kan vi bara utifrån en diskussion där du själv gör en egen analys, precis som du säger. Berätta om hur det känns och hur du tycker det var. Och därifrån göra en förändring. Ja. Så helt rätt. Men vi måste, exakt. Vi måste först bara få dit miljön där vi får ingå i våra lagkamraters träning. För då förstår de också oss och vi kommer att förstå lagkamraten betydligt bättre inför nästa match och få mer utveckling. Ja, så egentligen är det ju väldigt likt en utespelare också. Målvaktsträning. Ja. Ja, i många fall. Ja, men det är det ju. Skillnaden är att du får ta med händerna inom en viss gränsområde och använda händerna att skjuta. Alltså. Du ser vad ordentligt du har blivit. Gott, Emilia. Fler? Frågor?
Ja, men då tolkar vi det. Då går vi in på nästa då. Och tittar på lite filmer där. Vi kan om de här momenten vi kan göra ihop. Hur vi kan väva in tekniken i det här. Och där vi får in position och sånt här lite grann. Vi kör väl igång. Här var det ett antal filmer med, va? Fyra, va? Och sånt där. Ja, precis. Det är ett gäng filmer här. Ja, så vi börjar givetvis med kvadden. Och det här, här går målvakten in och är målvakt i kvadden. Och det har vi precis, tyvärr fick jag inte med i början. Här har han precis varit framme och tagit bollen med henne, tror jag. Eller stoppat den i kroppen. Vi kör igång därifrån. Ja, vi ska se, han strubblar lite här. Ska vi se. Där kom du, trevlig Pontus. Ja. Men ja, inte riktigt det vi vill se, utan det är ju filmerna här. Däremot så... Okay. Det verkar som att programmet har låst sig lite. Sånt är alltid trevligt. Det är ju alltid trevligt. Det är utmanande. Ja. Då frågar vi givetvis då om det finns någon som har någonting mer att säga om de andra filmerna. Tyckte ni, var det någon skillnad på Hugos första skott, de här, när han får ta besluten mot bollen och de andra så att säga, när vi har bara pratat igenom att det är egentligen helt normalt att känna att man inte vill ut dit, men vi måste göra det för att rädda mål. Och det är ju sådana här små, nu ska jag vara tyst om det. Här är vi inne nu då i en liten kvadde, där han först får jobba med fötterna när han är på utsidan. Och sen tyckte han inte var hans, och sen tyckte, får han gå in. Och nu börjar han jobba ner i målvaktsposition. Här har vi massa sidledsförflyttningar, massa beslutstagande. Här är det svårt, för det är ju ett beslutstagande som är extremt. Och där vann han den med sina fötter och får han gå ut och jobba med fötterna. Mycket lätt att få in, det är bara att se till att ytan blir lite större. Och här ser vi från en annan vinkel bara. Jag tror det är från, det kan nog vara samma träning. Det behöver det inte vara. Också jobba med benparader. Och här får han jobba med sitt beslutstagande otroligt. Men inte fortfarande, inte med något förhållande till någon annan, mer än de motståndarna har. Och här en vanlig passningsövning som vi vävt in honom då i de andra. Helt vanlig, och där står han, och där är det jag som har bestämt vad han ska göra. Han ska ta emot bollen och passa vidare i en rörelse. Och så byter man precis här vid, precis som för vilken spelare som helst. Vi kör ett par passningar innan, men det är fortfarande målvakten har sin och de har sin uppdelning i det här. Och som ni ser så har vi ett par tjejer med i vårt I18-lag som tränar extra mål som är fantastiska. Och nu är det då skopa upp den och bovla iväg. Och då lägger vi in teknikerna. Här kan vi ju lägga in tekniken när de kör någon sån här passningsövning. Och det behöver inte vara denna. Nu är jag så otroligt glad så jag brukar inte göra så många såna här, så det blev samma. Upp, skopa upp den, bovla iväg. Och har man vänt håll där vill, så han får bolla med höger och vänster. Nu var det uppe i famnen. Här byter vi tema hela tiden och beroende på hur länge vi håller på och vilka vi vill in. Och detta är oftast kanske i en uppvärmning. Så frågan är med bollandet. Vi gör samma sak som dina målvakt gör, Anders, fast här får han dem. Vet han inte var de kommer någonstans. Och utifrån en position där han får röra sina fötter. Där de kommer olika vagor. Och då är vi inne på fall. Och det är ju bara så att ni ska skjuta bollen antingen höger eller vänster om honom. Och så får vi in de olika teknikerna där. Och det styr man ju som tränare som allt annat. Och här har vi då gått bara slängt ut det. Där vi jobbar med ett inlägg. Där han får leverera på bästa sätt. Fortfarande är det samma övning för utespelarna. Mm.
bara ändra förutsättningarna för, i det här fallet så är bara ändra för målvakten. Och där tippar man över ribban om vi hade haft ett mål där. Vi kunde ha ut ett mål om vi hade velat göra det med. Och här då i positionsspel där han är ensam på ena sidan. Där det gäller spelvändning. Och han får då inte ta spela samma spelare typ. Och här jobbar vi då med hans fötter och beslutstagandet. Och snabba beslut då eftersom han inte får passa samma spelare. Men hela tiden vara med för han kan få boll när som helst. Enda skillnaden på den här övningen är nu att nu har de varsin på andra sidan. De rosa har en de ska passa och de blåa en de måste passa till. Och här är med då, och här skulle man också kunna lägga in fall och allt kommer om. Ni måste skjuta ner luften till målvakten eller vad som helst då. För att få det tekniskt då ju. På bästa sätt. Men här, vi körde några med fall med. Men jag var i min iver så mycket inspirerad så jag glömde bort att filma. Där kom den enda jag kom ihåg och räddade med fötterna. Det är alltså i positionsspel när vi har spelvändare, när vi får en riktning att gå efter där vi har. Och här jobbar vi då tillsammans med målvakt, det är vår 07 som är upp första gången. I samverkan med backlinjen, att jobba ihop med dem och täcka ytan, det är instick. Vi jobbar med, bollen kommer ut, de kommer jobba ner. När ska han våga gå ut? Och där hade vi diskussion efter, ska han gå ut på den eller inte? Så här jobbar vi med målvaktens egenskaper. Och samtidigt får vi in samverkan med backlinjer. Och samtidigt får de här forwards de jobbar i sina positioner att komma igenom och göra mål. Men fortfarande är det jag som huvudtränare som bestämt syfte och tänkt in vad de behöver allihopa utifrån deras utvecklingsplan. Och här har vi då lagt till småmål när de vinner bollen för att få centralt uppspel. Vinner bollen ska de attackera och försöka göra mål i det där lilla mål. Och här då är det med, den håller du igen. Vi var färdiga där, nu är vi inne i spel. Då skiftar vi tillbaka. Gör det. Anders Larsson, är du kvar? Jajamän. Jag är med dig. Ja, jag köper mycket av det. Ta det du inte köper. Nej, men jag tycker även liksom att målvakten har ju speciella egenskaper som vi har pratat om. Han får ju rädda bollen med händerna. Ja. Då måste han ju få träna på att rädda bollen med händerna kanske. I en yngre målvakt så kan vara lite osäker på saker och ting. Jag tycker då att man inte ska blanda in liksom någonting i omgivningen utan att man kör det liksom med han och du eller han och jag liksom. Varför tycker du det? För utespelaren klarar ju att blanda in omgivningen direkt nästan ju. Jo visst, men är det någon målvakt som kanske har lite taskig fallteknik, lite taskig greppteknik eller så vidare, då måste han ju kanske få träna mera på det om man säger. Vad gör han det mest naturligt utan att tänka på någonstans? Vad blir det mest naturliga sättet att träna tekniken på? Ja, det är ju givetvis i matchsituationer är det ju. Ja, där du kan inte bli spänd för du ska kasta dig åt höger. Där du vet, där du tar bort tanken på att du kommer att göra ont för jag landar på armbågen. Ja, ja. Så frågan tillbaka, Anders, vilket tror du egentligen är bäst? Ja, jag får svänga lite där. Du har nog fan övertalat med det. Nej, det är ju matchsituationer är ju det allra bästa träningsmomentet, så är det ju. Ja, men jag håller också med dig, precis som jag sa innan. Att tekniker, ta ut dem, gör dem, men gör dem inte på våra träningar utan gör en extra träning i så fall. Ja. Innan en förberedelsträning, de får känna på tekniken. Absolut. Det vet jag med. Jag vet många, alltså just det här med att få 10 stycken i skoparna, 10 i handen. Alltså, det är en massa sådana saker som sitter i sig, man vet egentligen inte vad man gör det. Nej. Och det är det vi måste börja tänka efter, vad ger det här oss?
Men det kan, alltså, dina målvakter kan bli så mycket som du ska göra det. Och du är tillbaka till, det är olika personer vi tränar. Ja. Alla kräver ungdom. Men det finns ingen som är bättre än att få in det i matchsituationen. Men du har fått mycket tankar på om det är ont om du kastar dig. Ja. Och nu pratar om de sakerna. Men det betyder ju också att du kan också ta. Men vi säger dina målvakter kommer upp i den åldern, så det är inte farligt att deras höfter är ju mer skadad på att göra kanske mycket fall på. Och då kan man ju göra de knästående kanske de här när de vill prova teknikerna bara för att lägga sig och känna den här känslan. Men vill vi ha en utvecklingsplan på unga målvakter, du sitter lite högre upp i hierarkin med dina så sätt, men ändå måste vi tänka utifrån en utvecklingsplan, för dina är ju rätt unga med och vill någonstans, och du har ju varit med och fått och sett hur det kan gå för många målvakter, och kan till och med ta sig till Malmö FF. Ja, precis. Det är bara för frågan om de kan ta sig därifrån. Ja. Hela någonstans. Ja. Nej, men det är helt rätt, alltså det är inte, spelet är ju det bästa, att vi skapar rätt miljö. Det är ju faktiskt det bästa där du får in, väga in så mycket. Men även hitta de här, framförallt yngre som säger där vi har. Men lägg dem de här 10 minuterna i en förberedelsträning innan ni går på plan. Hitta en liten yta, stå och skjut, eller när ni ändå gör andra fysiska. För alla kör väl förberedelsträning nu för tiden med gummiband och hopp och allt sånt där. Ja, du sa ju från början att det var inget som var rätt eller fel, sa du. Nej, inget rätt eller fel. Nej. Men om du har bättre målvakter, ja, så finns det ju bättre sätt att lära in det på. Absolut. Absolut. De som kommer in i det här kommer ju att lära sig ha mycket mer i sin ryggsäck än vad om vi står och skjuter på dem. Det är synd att man inte kan göra det med samma person. Men jag tror att rätt många, om vi tittar nu på de som är kvar, som tar sig upp till seniorer, målvakter, så har de flesta av dem spelat otroligt mycket extra fotboll. Eller hur? Ja, det är mer spontan fotboll, menar du? Ja, det kom. Så jag tror inte, tyvärr, det är en din och min förtjänst. Utan jag tror att det är bra. Och då är vi tillbaka. Varför kan vi inte göra det direkt? Varför lägger vi inte in målvakten då direkt här? Ja. När vi vet att det är det bästa. Nej, jag är med. För det jag menar, han kanske hade varit i en bättre klubb än Malmö om han hade fått göra det istället för teknikträning. Ja, fast han fick fråga Pontus, han fick ju spela lite utspelare, fick han inte det? Jo. Han var både och. Ja. Hade ju han var ju minst lika bra utespelare. Ja, det är det jag menar. Alltså, det är ju så, det är ju där man får det. Alltså allsidig, och det här får han ju mycket utav beslutstagaren till. Så jag menar, det är inte konstigt. Men hade du då, Anders, kört han i spelet, så kanske han hade varit i en bra klubb. Ja, precis. Ja. Ja, men helt rätt. Några frågor på detta? Det ni så. Vi har frågor från Ramon angående om filmerna finns tillgängliga sen. Dels så är det ju så att det här webbinariet har ju spelats in, så ni kan se det igen i efterhand sen. Sen får vi väl diskutera, Magnus, om det går att lägga ut videoexempel. Jag får ta och fråga dessa spelarna då. Precis. Detta har jag ju bara frågat om man får använda i den här. Men det tror jag, jag lovar ingen, men jag ska ställa frågan till dem. Bra. Klockan börjar rinna iväg, så jag tänker att vi fortsätter. Ja, bara kör på då. Kör på. Jajamän. Ta nästa film. Ta nästa slide och sen kör du på filmerna. Och då jobbar vi samverkan backlinje. Ja, här är då mycket mer. Nu har vi satt upp backlinje. Vi försöker ha ett spel då. Men vi är fortfarande de här. Nu får de ju... Nu är inte uppstyrt någonting. Nu kan avslutning komma varifrån. Och då ska han starta ett snabbt spel upp mot de som är här uppe. Målvakten ska snabbt kasta upp bollen innan de har hunnit upp. Alltså en kontrings om vi hade haft ett mittfält. Och sen kör vi på igen. Då har vi alltså att målvakten har sin sista. Då kan jag försöka rädda. Här kommer vi ner emellan.
och avslut. Upp och formera sig. Lite offside ibland släpper vi på. Ibland är det viktigare att ha spelet än reglerna. Och där hade vi en diskussion, jag och Hugo, om han skulle gått ut och tagit den eller inte. Jag tycker ju att han skulle, men han hade en annan uppfattning. Och den kan ju inte säga någonting emot. Men att jag vill att han ska jobba mot dem. Absolut. Och då här hela tiden lite samverkan, jag försöker få backlinjen till att jobba ihop. Han styr dem, nu har vi inget ljud för det blåste så mycket. Men han försöker få då också samtidigt få backlinjen till att flytta och titta åt höger och vänster, se vad spelarna är, dirigera dem. Nu är vi på en annan. Ja, den, jag vet inte vad som hände där, men det var den igen. Ja, ta bort spola framåt. Då tar vi spel. Vi får skylla på någon annan. Spel 4 plus målvakt mot 6 stycken. Alltså de är 4 röda plus målvakt. Och här gäller då att starta. Där såg ni att jag vill att jag kan hämta bollen även om den väg ut för att kunna få den här kontringsmöjligheten. Och få in bollen då centralt där vi har... Och gick inte det bra, då ställer de om igen som du gör i fotboll. Och då är det hela tiden framåt och bakåt. Och då lyfter vi igen. Tar de tillbaka bollen så börjar vi om. Och helt enkelt ett spel, då har vi bara en målvakt på den här träningen då. Och så försöker de göra mål och så börjar vi om. Och få in de momenten då som vi vill ha. Och det här är ju full bredd då ju, så här blir ju vinkelskott och sånt med. Om de får in den. Och avslut då från olika vinklar och beslutstagande som är ja, i största mån. Och sen då kommer vi till det här begränsade och då ser vi skillnad. Då är det ju mycket kortare avslut. Mycket mer korta passningar. Och alla avslut kommer nästan rakt framifrån. Eftersom det är så smalt oftast de här. Då får vi inga vinkelskott och inga... Och beslutstagaren då. Här vill vi helst att de ska försöka spela med fötterna. Även om de blir satt under press. Målvakterna. Just för att få fram det här spelet som vi vill. Även korta passningar. Våga att utmana oss själva på träningen. Det här är 07 målvakter då som är uppe i juniorlaget. Bägge två. Vi får se någon fint mål. Jag kommer inte ihåg att det blir någon mål. Det blir mål i de här. Det är bara... Jag har inte varit så intresserad av dem kanske. Jag har varit mer intresserad att plocka ut filmer där vi gör andra grejer. Och det är så här ofta det ser ut i de här 4-4 den då. Må inte speciellt långa avstånd att skjuta. Och där blev det mål. Och där var det slut. Du tar nästa.
då stannar du filmen när någon får väg att göra mål. Ja. Nej, till detta tog jag bort dem, för det var inte intressant tycker jag inte. För ett tag blev det rätt mycket mål. Men vi tar nästa slide här in. Här lite information då, alltså smålagsspel. Då är avsluten från 0 till 11 meter tyvärr. Genombrott, en mot en är där. Det är korta passningar, det är utkast längs mark. Det är vad man får där. Alltså det är inte så jättemycket man får utav det stora spelet. Så att bara spela smålagsspel, det får man inte ut alltihop. Och det här vi måste också veta då ju, att vi måste ha vila. Får jag dra över någon minut? Ja, det får jag köra på. Det här är väldigt viktigt att veta. I smålagsspel får vi inte ut det här. Vi får inte inläggen, vi får inte de här hoppen, utan det är mycket rakt framifrån. Korta avslut på nära håll. Och korta passningar, korta utkast. Vi tar nästa. Mellanstort spel, de blir avslutna upp till 16 meter. Mellanlånga passningar, mellanlånga utkast. Men fortfarande rätt mycket rakt framifrån. Och det är precis runt omkring straffområdet avslutet kommer därifrån. Och om vi då går på det stora spelet. Nästa storspel, och då är det allt det här, det är långa passningar, långa avgivningar, det är fler beslutstagande. Det är mer avslut från olika vinklar, från olika håll. Allt, det kan komma allt, det finns möjlighet till ett instick. Det finns ett ännu större beslutstagande för varje spelare att göra än vad det finns i det lilla. För det lilla är nästan få bollen, våga skjuta eller våga passa och nästa skjuta. Det är inte så mycket beslutstagande, det är korta beslut på de smålagsmatcherna, men det händer mycket. Och det är det vi gör. Vi spelar 4 mot 4, 16 minuter och vi vilar varannan minut på 8 minuter. Det händer fler aktioner under en hel match. Men inte alla de aktioner som händer under en hel match. Inte vinkelskott, inte inlägg, inte duellspel framför målvakt. Det är så mycket som inte. Så vi får aldrig glömma bort det stora spelet, hur viktigt det är. Och att det är det som är där vi lär oss mest. Och därför måste vi också framförallt till ungdomarna se till att matchen blir en möjlighet till att vara den bästa träningen. Frågor. Sammanfattning. Att träna ihop med laget är ju mycket, mycket mer matchliv. Mer beslutstagande, mer samverkan, mer utifrån spelidé och utbildningsplan. Och det finns en stor utveckling både för spelare och ledare i detta. Och framförallt då man blir mer insatt i helheten och kan bli ännu bättre i sin del i spel. Sin position, sin lagdel och i lagets både anfall och försvar. Så där är jag färdig. Så, frågor. Härligt. Som sagt, har vi några frågor så passa på när vi ändå har Magnus med oss. Underbart. Annars får ni höra av er längre fram när ni får idéer. Om du sa mitt telefon. Ja? Vi kan ju passa på att göra lite reklam för vad tränarna här skulle kunna göra i nästa steg om man vill jobba med sitt ledarskap och utveckla sig själv där. Alltså det är sätta sig ner och prata med huvudtränaren och försöka få in så mycket som möjligt först på en hemmamiljö. Att försöka få ihop detta med målvakten. De yngre målvakten kommer gilla det. Det kommer ta lite längre tid med de äldre för de är så vana vid våra kulturer och traditioner. Om du är huvudtränare för ett lag nu då? Ja, men då för det första finns det ju en tränarutbildning som är, har du gått den vanliga, alltså det är en halv dag. Bli intresserad av helheten. Det är det du sköter, en utvecklingsplan för allihopa. Ta kontakt, vi finns ju för Smålands fotbollsförbund, det finns ju massor med bra målvaktstränare. Anders är ju en av dem vi har ju. Alltså här, vi är ju många som kan detta och vill det här. Vi finns ju hela tiden. Vi är ju ett stöd för alla våra tränare ute. Vi vill ju fotbollen väl i Småland allihopa. Precis.
Målvaktstränarutbildning C går ju precis att göra, som du säger, en kort kurs om man har gått tränarutbildning C. Så den uppmanar vi ju alla att gå. Om man gått för vanliga tränarutbildning C så ska man, tycker vi, absolut ha gått målvakt C kortkurs också. Sen kan man ju också boka ett lagbesök med just det här målvaktsbesöksteman och få se hur det här ser ut i praktiken, eller hur? Absolut. Skulle det finnas efterfrågan så kan jag också sätta ihop någonting med utespelare där vi får gå in och se det i en hel träning i så fall. Alltså det är inga problem. Vet ni där ute vad ni vill öva på sådana, så ska vi nog se till att försöka hjälpa er och bli så bra som möjligt. För det här är ju vår huvudfråga i Småland fotbollsförbund. Vi vill ju ha så många bra ledare och vi vill bli bäst på det här helt enkelt. Precis. Vi har en fråga från Magnus Sköldsten också. Som ni kanske vet så är ju våra tränarutbildningar just nu nere. Och Magnus fråga handlar om när våra fysiska utbildningar kan komma igång igen. Målvakt C och målvakt B. Och det handlar om att vi behöver få lättade restriktioner som tillåter fler än 8 personer inomhus. Förhoppningsvis så kan vi se de lättnaderna till hösten. Och då kommer vi att boka upp i alla våra 8 zoner. Så att det kommer finnas lokalt i höst är vår förhoppning. Ja. Absolut. Och som sagt var det ser ju precis positivt ut just nu att vi ska kunna göra det. Det hoppas jag verkligen. Men det betyder att vi kan sitta och vänta. Skulle det vara så är det ju bara att ställa frågan om vi kan göra mer saker. Alltså det, har ni idéer och ett behov så ska vi försöka tillgodose det. Vi vill ju ha så bra målvakt. Vi har sagt för 5-6 år sedan vi ska bli bäst på det här med målvakter. Och helst vill vi bli bäst på allt ledarskap och fotboll i alla distrikten. För alla. Precis. Och lagbesök och målvaktsbesök kommer vi möjliggöra från 1 juni här. I och med att det är praktik ute och teori ute. Så det kommer ni kunna boka upp. Bara i veckan här. Så vill ni ha hjälp så kontakta Magnus eller mig. Eller de fotbollsutvecklarna som jobbar med målvakter i din zon. Absolut. Gott. Kanon. Då tackar vi dig Magnus så hemskt mycket för det här webbinariet. Jag fick med mig väldigt mycket. Framförallt de gångerna när jag är själv tränare. Hur jag ska kunna interagera målvakterna i lagträningen. Så att det ändå blir. Jag tänker på den här passningsövningen bland annat som jag tänker sno av mig. Absolut. Jag har säkert snott den här lånaten från någon. Det är så vi får bästa sätt. Och det är det jag menar. Så det är bara att tänka, hur agerar målvakten här? Hur ska jag kunna göra någonting som är bra för målvakten? Och det är ju rätt roligt att målvakten blir en del i laget när de verkligen kommer in. Och likadant vi målvaktstränare. Vi har ju tjatat om att vi var assisterande med målvaktsansvar. Vi har världens chans att visa vilken kunskap vi har när vi går in i det här. Men vi kan så mycket mer så vi ska inte stå sidan om. Utan vi ska vara inne i tillsammans med de andra tränarna. Vi är ett gäng tränare tillsammans. Och fantastiskt roligt att ni var här allihopa och lyssnade så här fantastisk solig dag. Att ni tog er tid. Det tecken ju på att ni är intresserade och utvecklingsförnägna. Och det tycker jag är jättebra. Fortsätt med det. Så tackar vi. Om ingen har några fler frågor så tackar vi så mycket för oss. Tack själva. Jättebra.